inte ut sina knallkuddar till älgar. Istället vet du vad luktsvinner de har. Tjena kompis. Varsågod, du slickade på min hand. Vill du ha mor? Inte längre in nu. Nej, ta längre ut. Nej, men då. Nej, men. Längre ut. Ja, men titta hela bilden. Det är ju sus alltså. Oh shit alltså. Vi är väl nära. Spelar man. Regla på dig då, älskling. Helt regel. Eller hur? Kolla stolen här. Ja, du är loppade stolen. Hej! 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 Hej!